Välkomna till På spåret. God afton. Vad roligt att ni har valt att titta just ikväll. Det är extra spännande ikväll. Vi kommer få reda på vilket det sista laget blir som får åka vidare i den här turneringen. Det är nämligen så, det här är lite som fotbolls-VM eller något. Först möter alla alla och sen så blir det kvartfinal, semifinal och en final på SVT. Så det är spännande och viktigt att vi har domaren på plats. Han heter Fredrik Lindström! Och det är ju lite så här att det är lite lättare att sitta hemma i soffan och vara med och tävla här. Men trots det så har vi baxat hit två lag, satt dem i burar och dragit in dem i studion. Och i första buren, i första klass, sitter Lena och Bosse Sundström! Ja, ni gjorde er debut på spåret för några veckor sedan. Mm-mm. Hur kändes det? Oerhört nervöst var det. Ja, lite lätt chockartat på att säga. Det tar tag innan man blir varm i kläderna. Men var det något särskilt du tänkte på? Nej, det var en ren mardröm bara faktiskt. Allmänt traumatiserad. Jag tycker det verkar så roligt att vara med. Men nu sitter vi i första klass och det här upptäcker vi. Här får vi kåsar, vatten, tuschpennor. Just det. Fast vi är lite lätt traumatiserade idag också, ska jag säga. Vi höll faktiskt på att bli påkörd av en spårvagn, båda två samtidigt. Ja. Man såg rubrikerna framför sig, På spåret par dog på spåret. Det hade varit lite jobbigt. Ja, det var ju tur. Vi önskar er lycka till. Tack. Får vi se hur det går i alla fall. För nu är ni ändå här. Ni ska möta i dressinen Vanna och Göran Rosenberg. Hej! Hallå! Vad lärde ni er från förra gången? Jag fick men för livet av förra matchen. Vad var det? Jag vill inte tala om det, men jag kan säga att mina vinvänner har nu... De kommer inte att låta mig yttra mig om viner i framtiden. Det tog ett abrupt slut där när du inte visste vad Sauternes var. Just, eller du kom inte på det. Nej. Ja, det spelar ingen roll. Jag är en skadad människa, men jag är oerhört revanschlysten kan jag säga. Jag tror det sitter mest i ditt huvud. Ja. Och hur kände du det, Anna? Jo, men jag var ju så glad att få vara med. Och naturligtvis är det ju nervöst, men jag känner en förtjusning över att sitta här med min pappa. Ja, här i studion. Hur är det med att tävla med pappa? Blir det lite som förr i tiden att han blir den här gamla farsan och du måste vara publik? Ja, han är ju så bra. Alltså, vi kompletterar varandra. På humörmässigt kan vi säga, så vi håller liksom en låg profil nu inför den här omgången. Okay. Ja, men jag säger ju det. Ni kompletterar ju varandra kunskapsmässigt onekligen. När ni tog Bombay och Calcutta Taxi där på ett väldigt snyggt... Men vi får se. Vi är glada. Då ska vi se. Vi har ett husband också. Och det är inte vilka som helst. De leds av Stefan Sporsén och heter Augustifamiljen. Då, Fredrik, ställer jag första frågan till dig. Var på kroppen sitter geniknölarna? För nu ska vi gnugga dem nämligen. Ja, jag förmodar att de sitter i huvudet. Jag har inte känt så mycket. Finns det något som heter geniknölarna? Eller har du någon sån här bra Fredrik Lindström-utläggning nu? Nej, det har jag inte. Jag kan kort svara på frågan. Nej, det har jag inte. Jag vet var neokortex sitter. Det är så att säga den man tänker med. Eller den förnuftiga delen av hjärnan. Kan man gnugga neokortex? Man kan ju massera den lite grann. Jag tror att det finns någon slags skallben emellan. Hela skallbasen sitter ju emellan. Så att jag tror inte att den påverkar så mycket. Men man kanske själv blir gladare. Så kan det vara. Ja. Lite kött och massage. Ja. Förvirrar vi er nu lite grann här inne i första klass? Nej. Ni känner er lugna? Organdonator väldigt snabbt när det gäller de där neokortex. Och Vanna, nu ska vi ge oss ut på kvällens första resa. Om du fick välja, vart skulle du vilja att vi åker då? Då skulle jag vilja att vi åkte till Kambodja. Oh, spännande. Vi får se om det blir det. Jag har ingen aning. Vart är vi på väg? 10 poäng. Vi lämnar hängande byxbak och tar vår bana mot ort som blev stad 1948. Nordligt skrivtecken avslutar på resmålet. Runa. Nordligt skrivtecken är en runa. Kiruna. Ska jag dra? Gör det. Oj, redan var roligt. Här är vi. Vi får se. På 10 poäng. Vad tror ni? Någonting säger mig att vi är på väg norrut till Giron. Jaha. Till absolut norra Sverige. Att det är till Kiruna. Ja. Vi ger inga ledtrådar här utan bara antecknar. För filmen fortsätter och dressinen ska ha chans att dra så småningom också.
men hängande byxspa. Nej, men det är Gällivare. Gällivare. Ja, just det. Gällivare häng. 8 poäng. Väl framme inleder vi med aperitif från 70-talet. Oj, vad snabbt det kom där. Jag läser klart bara ledtråden. Ja. Inleder med aperitif från 70-talet i stad som Hjalmar en gång grundade. Landskapsblomman är fjällsippa. Ja. Det är Lappland, ja. Den hängande byxbaken där vi åkte ifrån var väl Gällivare och vi var på väg till Kiruna. Jaha. Ja. Ja. Vi tittar vidare på filmen för ni har dragit så duktigt här så vi ska se att även de där hemma får alla rätt. Filmen fortsätter här. På 6 poäng. Dygnet runt öppen heliumfabrik lockar många åskådare under dryg månad i vår stad med egen rymdstation. På 4 poäng. Det världsberömda hotellet utanför vår stad byggs helt kallt nog om varje år. Och slutligen på 2 poäng läser vi. På resmålet gruvar man sig över flyttstädningen i det som en gång var världens största stad. Kiruna, alldeles riktigt. Det här var ju väldigt elegant. Ska vi dra lite snabbt? Vad tog ni det på 10 poängen? Runa. Ja. Och fanns inte så många andra städer. Och så ganska nybliven stad för 48 då inimerar det. Och vi lämnar mycket riktigt Gällivarehäng och åker norrut. Jag tog det på Kir. Gjorde du det? Ja, för det var nästa. Jag vill bara säga det. Snyggt. Väl framme inleder vi med aperitif från 70-talet i stad som Hjalmar en gång grundade. Och landskapsblomman var fjällsippa. Nu är det klurigt. Dygnet runt. Öppen heliumfabrik lockar många åskådare under dryg månad i årstad med egen rymdstation. Mm, ja, det är ju lite krystat. Det är midnattssolen som turistmål. här ligger raketbasen S-Range. Jag ska också säga att det var ju Hjalmar Lundbom som grundade Kiruna. Hjalmar som vi syftar på där. Och så var det ju ishotellet i Jokkasjärvi. Hotellet byggs om varje år. Mm. Det smälter ju på sommaren. Mm. Ja, det fattar ni själva. Ja. Och flyttstädning, det är ju för att... man de flyttar hela stan, de håller på med det. Och en gång i tiden var Kiruna världens till ytan största stad. Mm. Skröt man med. Vad roligt! Då är vi framme vid kvällens första och höga poäng redan. Det är bra, för varje poäng räknas om man vill gå vidare i kvartsfinal. Mm. Vad pratar man för dialekt i Kiruna? Man har ingen dialekt där. Jo, nej, man pratar så här. Faktiskt, nej, men nu kan vi reda ut något viktigt. Alltså, du tycker att du skulle säkert tycka att man pratar norrländska i Kiruna, men man har inget mål, man är ingen bondska, därför att Kiruna är en ganska ung stad. Så att säga. Du som är från Piteå, Bosse. Ja, jag vet i alla fall att man, om man ska köpa godis så köper man karki. Ja, okej. Okay. Jo, man har säkert lite finska i inslag och sådana saker, det tror jag. Men jag menar, i Piteå har ni ju ett pitmål som är en bondska, så att säga. Ja, och den... Det kan du tala det? Hangårdsnervast. Hangårdsnervast. Frun kan det. Det går jättefort. Skånska frun. Nej, men jag försöker lära Christian det här, så att säga, alltså att när han tycker att folk pratar norrländska så pratar de ju ofta, så att säga, en slags riksnorrländska. Alltså det är deras finspråk som väldigt många sörlänningar. Men om man kan alltså höra en Piteåbo också när han pratar pitefint. Min kusin Anders Sundström, den gamla näringsministern, när han ska prata i riksdagen så då pratar han så här och då blir det en slags sån här fin pitemål då på det här sättet. Precis, och det kallar ni för pitefint, eller hur? Pitefint. Ja. Och då skulle jag vilja summera det här och säga att i Kiruna så har man bara Kiruna fint. Ja. Man har inte någon riktig Kiruna-bonska. Kiruna-fult. Ja, nej, det är ingen ful Kiruna. Det här är lite det är tjusigt, eller hur? Svenska dialektmysterier som får sin fortsättning i På spåret. Då är vi i Kiruna och då kommer det några frågor på just den staden. Och den första, den kommer här. Den som räknas som Kirunas grundare, geologen Hjalmar Lundbom, kom till trakten i slutet av 1800-talet. Han hade fått i uppdrag att skapa den nya gruvindustrin och det nya samhället och blev sedan gruvföretaget LKABs första disponent. Och nu undrar vi såklart, vad står LKAB för? Det var gruvan som byggde staden och blev dess viktigaste inkomstkälla och arbetsgivare. Men det är också gruvan som idag skakar om staden. Marken riskerar att spricka när brytningen av malm under staden fortsätter. Eftersom malmbrytningen är livsviktig för Kiruna måste därför hela stadskärnan flyttas. Namnet Kiruna kommer från det samiska ordet giron, som är ett djur. Men vilket? Tillsammans med tecknet för järn pryder detta djur Kirunas stadsvapen. Ja, vi vill alltså veta vad LKAB står för och så vad det samiska ordet giron
betyder. Första klass, Bosse, du var lite inne på det redan. Ja, jag är Giron, men eftersom min samiska är rätt usel så får jag passa över till Lena istället. Mm. På Giron? Du kan läsa här. Du får ta LKAB. Det är på stadsvapnet det här. Stadsvapnet. Ja. Ja, men nu får vi revansch här på fåglarna som vi, så pappa kanske inte behöver göra med arvslös i alla fall. Fjällripa. Jaha. Okay. Tror jag att det är i alla fall. Och okay, vad säger ni om LKAB då? Lussavaara Kiirunavaara aktiebolag. Tackar. Till och med lite dialekt där. Lite tack. Regional, tack. Lite riksnor, fin norrländska. Ja, ursäkta, just det. Pite, fin Pite. Mm. Dressinen. Fjäll. Hallå där. Ja. Hej. Hej. Kunde ni det här? Ja, jag tror jag att jag vet. Med. Ja, vad säger du? Vanna säger då. Lussavaara Kiirunavaara AB. Var det så? Jo. Oh. Jag vill gärna att du läser ut AB det också. Roligt, för det avslöjade också mycket, hur mycket jag kunde det. Vad kan AB vara en förkortning av? Då? Tror jag att jag med. Vet. Ja. Aktiebolag säger vi då. Ni chansar på aktiebolag. Tack snälla. Ja. Och fågeln då? Fågel? Alltså, fjäll, det är ju då landskapsdjuret. Men det är en fågel? Ja. Så vi skiter i renen som vi hade tänkt så oss. Så det är en... Jag har gjort bort mig. Ja, du har det. Ja. Så att, men det är något med fjäll, för att fjäll... Men du, då är det en fågel. Ja. Och då är det, där finns det de här typ fåglarna där. Ripa. Ja, vi säger ripa. Får jag sparken nu eller? Nej, det kan jag aldrig tänka mig. Kanske är fel ändå, men jag tyckte... Ja. Ja. Du hjälpte dem lite grann, men de ligger ju under, så var fasen. Eller hur? Det gör de fortfarande, för att det var helt rätt. Lussavaara Kiirunavaara aktiebolag är det naturligtvis, och fjällripa. Ja. 3 poäng till var. Ja, bra. Bra. 13-11. Jag ber så mycket om ursäkt. Men det är spännande så här tycker jag. Här kommer nu fråga nummer 2 på Kiruna. Jag kommer hålla min mun stängd. Deckarförfattaren Åsa Larsson växte upp i Kiruna och hennes böcker om advokaten Rebecca Martinsson utspelar sig till stora delar här i trakten. 2007 filmatiserades hennes debutroman med Isabella Scudupco i huvudrollen. Vad heter boken och filmen? Flickorna stannar här en stund så de får leka med de andra barnen. Självklart. Boken belönades med Svenska Deckarakademins pris för bästa debut och har sålts till 15 länder. Deckarakademin delar även ut pris till bästa utländska kriminalroman översatt till svenska. Priset har fått namn efter en kär deckarfigur. Vad heter priset? Ja, vad heter alltså priset som går till bästa till svenska översatta kriminalroman? Sen vill vi ha namnet på Åsa Larssons debutroman också. Dressinen ska få börja. Ja, alltså det är så roligt, va? För jag tänkte genast Storm, Peter Stormare, för det var ju en annan rulle. Men det här är någonting med storm och det vet jag. Jaha. Det slutar på storm. Mm-hmm. Men själva hela namnet är alltså... Åh, vad irriterande detta är. Pappa, snälla, hjälp mig något med storm. Vad har ni för slags olika stormar på repertoaren? Vinterstorm, höststorm, vårstorm. Bra, jättebra. Polarstorm. Polar. Kanske. Nej. Är det någon av dem som ni fastnar för, ja, som känns rätt? Ja, tycker jag. Jag tycker absolut, alltså. Jag tycker absolut att du hade rätt när du sa ett av dem. Ja, men då säger vi vinterstorm. Inte så har vi sagt något. Nej, jag kom på att jag tror att den heter solstorm. Ja! Så jag ändrar mig. Får jag göra det? Det var i grevens tid som tackar vi säger. Tackar gudarna för det. Men vi vill höra andra svaret. Vad heter priset? Ja, men jag tycker det är Ture Sventon-priset. Ture Sventon-priset. Ja. Mm. Varför inte? Ja. Tack! Första klass. Hej! Hej! Är det er grej det här? Nej, absolut inte. Nej. Ja, vi är lite oense på vad den här heter. Bosse tror något med Polstjärnan. Polstjärnan tror jag på. Jag vill ha honom med varg. Men det var ju Lisa Mark, en röd varg. Det är boken ni pratar om och inte priset. Men kör för Polstjärnan. Polstjärnan. Mm. Mm. Ja. Och sen så går vi igenom våra deckare här, och som ju är en kär. Jag är inne på Ture Sventon, men det är nästan som att det är lite för unga åldrar. Ja, nej. Utan det vi säger väl, ska vi säga Trent. Trentepriset säger vi. Mm-hmm. Trentepriset säger vi, ja. Mm-hmm. Men du vet, du är en deckarfigur. Du är en deckarfigur, då kan det inte vara Trente. Nej, utan det är, och det är inte Harry Friberg-priset. Det är det ju inte. Nej, men då säger vi Ture Sventon-priset. Då säger ni Ture Sventon-priset. Vi har fått identiskt svar ifrån bägge burarna när det gäller vad priset heter.
nämligen Ture Sventon-priset, och det är helt fel. Jag är lika glad för det, för jag är verkligen en stor Ture Sventon-entusiast. Jag verkligen älskar dem. Ständigt denna bästa. Det heter Ture Sventon-priset. Ja, vi tar ett felsvar som ett hommage till Åke Holmberg som var fantastisk stilist. Det var Martin Beck-priset. Också en favoritfigur. Fantastiska Sjöwall Wahlöö, som ju själva vann det finaste internationella deckarpriset som man kan få, nämligen Edgar för Den skrattande polisen, som kom 1968. De har fått, Martin Beck har fått det här priset uppkallat efter sig. Sen gällde det då vad Åsa Larssons bok hette, och där har vi fått rätt svar ifrån Dessin. Den hette Solstorm. Ja. Solstorm, bra! Tack. Och då knappar ni in lite. Och det är rysligt spännande. Välkomna ni som just har slagit på. Det här är På spåret, och det är hur jämnt som helst. 13-12 står det. Här kommer nästa fråga om Kiruna. Utanför Kiruna finns Sveriges enda rymdbas, S-Range. Här har man sedan 1960-talet sänt upp ballonger och raketer för att göra vetenskapliga experiment och mätningar på uppdrag av forskare från hela världen. Deras största verksamhet är övervakning och kontroll av satelliter. Härifrån styr man bland annat satelliten Odin, som sköts upp 2001 och är den senaste svenska forskningssatelliten. Vet ni vad den första svenska satelliten hette, som sköts upp 1986? Det satsas även på rymdturism i Kiruna. Enligt planerna ska privatpersoner kunna bli rymdfarare 2012. Men vad kallar vi en kinesisk rymdfarare? Ja... Namnet på första svenska satelliten och så kinesisk rymdfarare. Det är första klass som får börja nysta i det här. Åh, jag läste om den här kinesiska rymdfararen bara för några veckor sedan. Ja. Det slutar på naut. Onglonaut eller något sånt där. Onglonaut. Eller något sånt där. Låter som ett härligt korsordsord. Ja, men det Onglonaut. Okay. Det är vad som kommer upp. Vad tror ni om satelliten då? Satelliten, där, det var ju lite bråk om det där, om de skulle sända upp den eller inte. Och till sist gjorde de det. Och det som kommer upp är... Astra. Astra. Mm-hmm. Och vad sa ni i slut på den där rymdfararen? Onglonaut. Onglonaut. Ja. Onglonaut. Jag stavar det med O. Jag misstänker att vi har väldigt fel nu, eftersom ni måste stava det. Men ibland luras vi också. Ja. Vi kan vara kluriga. Värre saker än så här har hänt. Dressinen är välkomna in i spelet nu. Ja, det här är inte så vår grej, va? Men vi chansar, eller vi bara gissar att den första satelliten på någon sorts underlig, av någon anledning heter Viking. Jaha. Bara för att den ska heta någonting. Och sen vet vi inte heller vad en kinesisk astronaut heter. Vi tror att de inte hade fantasi nog att ta något annat än det ryska kosmonaut. Mm. Så vi säger det. Okej. Ja, det är också ett svar. Ja, det är det. Vi har fått olika förslag. Astra och Viking. Den heter faktiskt Viking. Ah. Vet du, Göran, varför de kallar den Viking? Ja, naturligtvis. De sa så här, den måste ju heta någonting. Ja, eller så sa de. Så du var precis inne på rätt spår. Sen var det ju så att det var faktiskt varken kosmonaut eller oglonaut, men ni var ju kanske lite grann in på rätt spår. Taikonaut. Taikonaut. Ja. Låter som den första scenen i rymden. Ja. Men det är kinesen. Det är lite speciell. Ja. Nu är det rysligt spännande. Ja. 13 lika står det. Och vi tar den sista frågan på Kiruna, och vi fortsätter på temat rymd, och nu blir det musik. Vi ska få höra två låtar med kopplingar till rymden. Vilka två artister gjorde originalversionerna? Får jag presentera Augustifamiljen tillsammans med Maya Hirasawa. She packed my bags last night, fly. Zero hour, 9 a.m. And I'm gonna be high as a kite by then. I miss the earth so much, I miss my wife. Thank you.
Eva och Augusti-familjen. Två underbara låtar med rymdtema. Båda skrevs ganska kort efter månlandningen. Många låtar kom då som handlade om rymden. Vi undrar vilka artisterna var som gjorde det här i original. Tre poäng för två rätta svar. Vi börjar med Dressinen. Jag fick äran att svara den här gången. Inte bara äran. Fick bördan att svara. Nej. Okay. Men första låten, Elton John, är vårt svar. Och den andra låten, denna andra klassiker också, David Bowie, tror vi. Tack. Tack för det. Första klass. Det här kunde ni. Det här kunde de. Det gick fort det där. Ja. Jag kan säga jag hade väldigt svårt att hålla kvar Bosse här inne i första klass. Att han inte skulle gå upp och ta andra stämman eller någonting. Men på ett så var ju Elton John. Ja. Rocketman. Rocketman. Och på den andra är det en av mina absolut stora idoler. David Jones, mer känd som David Bowie. Då har båda burarna svarat likadant. Bägge burarna svarat likadant. Och det är helt korrekt. Det är alldeles rätt. Just det. Mycket bra. Elegant. Ja. Vi måste ju bara köra en liten bonusfråga helt utanför tävlan här. Bägge de här låtarna kom samma år. Någon som tar året. Rocketman. 72. Rätt. Mycket bra. Snyggt. Det blir guldstjärna i kanten. Nu är det spännande. Det står 16 lika. Och nu lämnar vi Kiruna därhän. Vi ska någon annanstans istället. Får vi se om det blir Kambodja den här gången då, Vanna? Ja. Ja. Är du beredd? Ja. Vart är vi på väg nu då? 10 poäng. Vi reser norrut genom kungadöme där Abdullah är tvåa. Mot stad Marokko. Där man alltid avslutar. Bra, pappa. Marokko. Ja. Oj, här chansas det tidigt. Det tycker vi om. Ja, det är kungen jag tar det på, tror jag. Marokko. Förlåt, jag måste ha en stad. Ursäkta. Jag vet att det finns folk tidigare som har dragit åt för att svara ett land eller något annat. Men vi söker alltså namnet på en stad eller en plats. Jag vet, jag var fullständigt. Det är ju en stad vi ska ha. Ja. Vi får dra till naturligtvis med någon. Alltid och vi får norrut. Vad heter huvudstaden i... Ja, jag tänker ju att det är Marrakech. Nej, nej, nej. Nej, för 17 gubbar. Nu blir vi nervösa. Agadir. Ja, ni får tyvärr välja något då. Ja, det var, jag ber om ursäkt. Nej, men det gör inget, pappa, men vi får säga något bara. Själva skuldfrågan, den får ni reda ut hemma sen. Nej, det i samband med någon familj söndagmiddag, så att säga. Ja, men vi... Nej, men vi måste säga någonting. Något måste ni ju säga. Chansa på något. Mm. Avslutar. Ja, okay. Nej, men vad heter huvudstaden numera i Marokko? Ja. Till och med det kan jag inte. Rabat. Rabat. Säger vi. Ja. Varför inte? Då fortsätter resan. På 8 poäng. Basketlegend går igen i land på gammaltestamentlig mark. En förkortad herre från USA kan ge er staden. Amman är ju huvudstaden i Jordanien. Jordan är det ju. Jordan. Men vadå, vad skulle vara? Förkortad man på amerikanska. Amman. Amman. Och där var ni med. Ja. Ja. Vi är verkligen på hugget båda. Oj, oj. Vad tror ni? På Chicago Bulls gamla, fina idrottskille. Ja. Och det tror vi är Michael Jordan då. Ja, det behöver ni inte ens redovisa. Nej. Och sen... Det är Jordanien och i huvudstaden är ju Amman. Det är ert svar. Okay. Ja. Ja. Tackar. Vi tittar vidare för att de andra vill ju tävla också där hemma i sofforna. Och då rullar vi filmen för dem. På 6 poäng. SVT har korrespondent i vår stad som tidigare hette Philadelphia. Landet har en drottning med en egen kanal på YouTube. Fyra poäng. Felbetona digivaren, så har du det. Vi är på väg mot huvudstaden i ex-brittisk koloni. Och på 2 poäng, Jordaniens största stad, Amman, kom igen då. Det var den finaste ledtråden. Amman är rätt svar.
Men Göran, det var modigt. Ja, nej, men jag har gjort det här förut. Och jag, det är okej. Okay. Jag gör det gärna. Jag kan säga att jag har själv varit i det där. Ja. Så jag är imponerad ändå, att man vågar dra. Ja. Jag är också imponerad, vill bara säga det. Ja. Jag är fulla bunden över detta mod som ryms i dressinen. Ni kommer, ni kommer fortfarande ha trevliga, fridsamma söndagmiddagar med familjen. Ja. Vad var det du tog det på, Lena och Bosse? Men vi tog var det basketkillen? Ja. Basketkillen. Ja. Den ledtråden var ju lite klurig. Alltså... Michael Jordan igen. Michael Jordan igen. Och förkortad man. Förkortad amerikansk man. Just det. Och vi började med att säga Abdullah den andra är kung i... Ja, ja. Ja visst. Det... Nej, men... Och han heter Hassan. Han heter Hassan. Ja, han heter Hassan. Han, nej, tvåa, men det var bara han har samma nummer. Ja, han är Hassan. Det är tvåa. Det var tvåa jag tog. Men det var så... Vad heter hon då? Du kan för mycket. Ja. Kollegor med Gustav II Adolf på det viset. Ja. Okej. Okay. Vi reser norrut genom kungadöme mot stad där man alltid avslutar. Där man alltid avslutar. Mm. Det var ju klurigt. Mm. SVT har korrespondent i vår stad som tidigare hette Philadelphia. Landet har en drottning med en egen kanal på YouTube. Vad betyder det? Ja, hon har någon sån drottning, hon har någon sån här grej. Hon är, de är ju lite brittiska, västorienterade. Ja, ah, det är supercool. Ja, du gillar henne eller? Jag gillar henne. Jag har ju blackout på vad hon heter, så frågar mig inte vad hon heter. Ranja heter hon, va? Ranja, ja. Just det. Ja. Tjusig och pratar med som väldigt sån här Oxford British, men känns som en modern kvinna på många sätt, eller hur? Felbetona digivaren, så har du det. Amman. Ja, ja, det var ju lätt. Men sen kommer det roligaste, den här Christian ska prata pseudo-göteborgska. Det har han tvingat mig. Ja, men amman kom igen då. Amman kom igen då. Ja. Jag kommer få sparken. Det är sånt där man lever för. Ja. Sluta nu. Ja. Nu kommer första frågan på amman. Välkommen. Jordanien är ett ungt land i en region med historia från äldsta forntid. Kung Hussein var den som moderniserade landet efter självständigheten från Storbritannien 1946. Idag är det hans son Abdullah den andra som regerar. Vid hovet finns även prinsessan Majda som växte upp i Södertälje. Klimatet i Amman är förhållandevis svalt eftersom stan ligger ungefär 1000 meter över havet. Svalkan kombinerat med att Amman är landets huvudstad och kulturella centrum gör att nästan hälften av landets befolkning bor här. Med gräns till Israel och Västbanken har Jordanien tagit emot många palestinska flyktingar genom åren. Av en befolkning på cirka 6 miljoner har nästan 60% palestinskt ursprung. Nu vill vi ha namnen på de länder som gränsar till Jordanien. Ja, ni ska faktiskt få lite hjälp av en karta också i era monitorer där inne. Vi vill alltså ha de övriga tre grannländerna, förutom Israel, som gränsar till Jordanien. Ni får en poäng för varje rätt svar. Och då är det första klass som ska börja pricka in det här. Okej, A, Syrien. B, Irak. Och C, Saudiarabien. Det lät som ni var helt överens där också, det är mysigt. Dresinen. Känns lite som, om inte annat, Görans hoods. Men Vanna får ta det. Ja, jag får ta det. Men det är pappas hoods. Ja. Syrien, Irak och Saudiarabien. Och då ska vi väl säga att det är då... Ja, vi tog det där. Ja, det. A, Syrien, B, Irak och C, Saudiarabien. Yes. Härligt. Det är ju alldeles rätt. Bägge lagarna svarar helt rätt. Vad duktiga ni är. Mycket bra. Stiligt. Det var imponerande. Är det någon av er som har varit i Jordanien förresten? Göran? Ja, jag var där till exempel under en väldigt ödesdiger månad i Jordaniens historia som var september 1970, om det associerar någonting. Men det var den månad eller den händelse när kung Hussein, som han då hette, gick till attack mot de palestinska organisationerna och körde ut dem. Det var samtidigt den månaden då fyra flygkapningar ägde rum och ett antal flygplan landade på en flygplats utanför Amman. Och jag var där ute och tittade på dem. Så att, jag var väldigt nära. Och sen var jag tvungen att fly därifrån för att det blev krig. Va? Så att jag gömde min taxi och åkte. Men det var väl när svarta september var i förhållande? Det var svarta september. Men nu kan man kanske tänka sig att det kommer något gott ur det också. Att du kanske har användning av lite. Nu. Det snappade upp.
efter den traumatiska händelsen så kommer betalningen. Just. Du får det som ämne i frågan. Vi känner oss redan psykade. Ja, men de ligger under kanske. Ja. Ja. Vi får se vad det blir för fråga nu när vi har rest till Amman. Här kommer nästa fråga på staden Amman. I Jordanien är islam statsreligion. Religionen spelar en viktig roll för identiteten, kulturen och inom vissa samhällsområden. Nästan 90% av befolkningen är muslimer och majoriteten tillhör sunni. Ett plagg inom den muslimska kulturen är en sån här sjal som täcker en kvinnas hår. Vad heter den? Inne på den stora socken eller marknaden hittar vi SVT:s Mellanöstern-korrespondent Lena Pettersson som bor här i Amman. När jag jobbar så blir det väldigt ofta falafel till lunch. Jättegott. Men jag undrar om ni kan tala om för mig vad som är huvudingrediensen i falafel. Alltså vad heter sjalen och så huvudingrediensen i falafel? Dressinen. Sjalen tror jag heter hijab. Och falafel brukar Vanna göra, så det får hon svara på. Så det brukar vara kikärtor i dessa små bollar. Mm. Tack så mycket. Första klass, ni sitter och diskuterar lite. Ja. Vilket är ni osäkra på? Det är jättejobbigt. Eller vi kan börja med, ska vi börja vi med maten? Vi kan börja med falafel. Jag tror att det är kikärtor som är den huvudingrediensen i det. Men Fredrik, om vi kan få de fem första bokstäverna istället för att de fick fågel vid Kiruna. Så. Det är en fågel kan jag säga. Det är en ledtråd. Nej, det är faktiskt helt blankt. Tabule, men det är ett nej, mat. Nej, det är mat. Det är mat. Men säg det om ni vill. Nej, det vill vi inte. Ja, men då har vi sagt okay, säg. Tabule säger vi. Tabule. Okay. Ja. Vad säger domaren? Domaren säger hijab. Och det är alldeles riktigt och kikärtor är alldeles riktigt. Det blir 3 poäng till dressinen och 1 poäng till första kast. Och då är det dags för nästa film och fråga om Amman. Drygt 20 mil söder om Amman kan man besöka ett av världens 7 nya underverk. Platsen skapades av nabateerna som fanns i området från ungefär 200 år före Kristus. Här finns hundratals byggnader bevarade och det är tempel, kungagravar, trappor och bad. Det mesta utmejslat direkt ur klipporna. Det sägs att nabateerna kontrollerade handelsvägarna mellan Egypten och Arabiska halvön. Genom att tvinga av handelsmännen en vägskatt skapade de sig den förmögenhet det måste ha kostat att skapa dessa underverk. Vad heter platsen? I det här området sägs Moses och israeliterna har passerat under uttåget ur Egypten. Berättelsen är beskriven i Andra Mosebok, som även har ett annat namn. Vilket då? Ja, ni får 3 poäng om ni kan båda svaren och 1 poäng annars för 1 rätt svar, annars 0. Och det är första klass som börjar. Ja. På platsen. Alltså, platsen är ju Petra. Ja. Eller Petra är platsen. Mm. Och det är Andra Moseboken där. Ja, första är Andra Genesis. Mosebok, ja. Genesis Exodus. Så då säger vi Exodus. Okej. Okay. Tackar. Tack så mycket. Mm. Och dressinen. Ja, det här kommer att bli mitt stora pinsamma ögonblick. Petra är naturligtvis platsen, men nu står det still med Andra Moseboken, det gör det. Som jag naturligtvis borde kunna. Exodus i första och Leviticus i tredje och ja, fasiken. Nej, så är det. Är det så att du har vissa Moseböcker som du så att säga kan och där är det en lucka just, eller? Mm. Är det, så? Det är en lucka på många ställen nu, Fredrik. Det är inte så att du vill chansa på någon av de Moseböcker du kan? Det är naturligtvis så att vi måste säga ett av dem eftersom du nu har 2. Alltså, Deuto... Ska inte ta en? Ja. Lyssna på din dotter nu, tycker jag. Jag tycker du ska ta en av dem som du har i skallen. Det är möjligt att du har lite rätt där ändå. Är det verkligen möjligt? Ja. Pappa, ta något av dem. Ja, Leviticus, fast det är fel, för det är 3:e Moseboken. Men vi låter det vara så. Okej, tack så mycket. Tackar. Vad synd att du inte sa Exodus, för det hade varit rätt. Det är den första Andra Moseboken. Nej, Genesis är den första Moseboken. Exodus är den andra. Ja, men det fick vi från första klass. Gamla sådana här rockkunskaper. Ja, Movement of the People. Eller Bob Marley. Va? Ja. Och Petra var naturligtvis alldeles rätt. 1 poäng till dressinen, 3 poäng till första klass. Mycket bra. Mm. Väldigt bra.
Om vi har några Indiana Jones-fantaster så kan vi berätta att Indiana Jones och det sista korståget faktiskt spelades in i Petra. Mm. Mm. Ja, man kom igen då. Ja, nej. Nu ska vi ut på en ny resa. Deppa inte. Men nu ska vi inte till en plats. Vi ska resa i tiden. För det är dags för retur. Ni vet det där när vi visar bilder från ett och samma årtal. Kan ni så dra, men var lite säkra när ni drar, för det är 3 pluspoäng. Får ni fel då, då är det -3. Och det kan vara, kanske att ni ska chansa där inne. Jajamensan. Ja, det är bra. Ja. Vad är det för årtal vi söker nu då? Makthavarnas beslut genomförs, mullvaden rivs. Där uppe hade sista dansen för kvällen just börjat. Mellan 100 och 150 gäster var alltjämt kvar i restaurangen. Välkommen till det första av 5 trafikmagasin här från trafikredaktionen i Falun. Det här stadsbesöket är smått historiskt. Det är första gången på 70 år som en svensk kung besöker det här landet. Den ledande italienske politikern Aldo Moro har kidnappats mitt i Rom. Kanske vi ska kika vad som finns inne på dass. Snus är snus och strunt är strunt, om än i polisiära promemorier. It's a heartache. Nothing but a heartache. Hits you when it's too late. Hits you when you're down. Dagarna och kvällarna, då lever jag. Tog upp min päls, upp i dricken öl. Och grymme sa på kvällen. Nej, men ser fjärsman ute mitt på dagen och kan stå på benen. 15 sekunder kvar. En 29-27 har han på sig och han vinner! Sverige har fått sin första världsmästare i alpina skidsammanhang. Hur känns det? Och där är det dressinen som drar. Ja, vi måste ju dra på någonting och vi chansar på 1976. Okej. Okay. Jag kommer inte säga om det är rätt eller fel. Vi har några bilder kvar på filmen. Vi tittar på det också. Mm. Bosse, och sen fram till Sjöberg, och chans, och mål! Och det är Sjöberg, och det är 1-0 för Sverige! Thomas Sjöberg gör mål mot Brasilien i VM i Argentina 1978, var det. Aktiebolag. Ja, ja, tyvärr. Ja. Men principen är ju god, man måste dra på någonting. Ja. Och när Ola Ullsten kommer upp i bild, då drar man. Ska man inte dra på honom, då vet man inte vad man ska dra på. Nej, så drar man härifrån. Ja. Och återigen modet, Göran. Bra. Ja, men vi var tvungna. Jag var lite osäker naturligtvis. Men då ska jag berätta att ställningen just nu är 20 poäng till dressinen och 31 till första klass. Och vi reser vidare. Och den här gången undrar jag, vart är vi på väg? 10 poäng. Vi reser från färgrik stad mot stad där man firar kvinnodag hela året. Jazzfestivalen däremot huserar här bara i juli. Kvinnodag hela året. Jazzfestival. Eva Västervik. Vad har vi Västervik? Jazzfestival. Grebbestad. Vad har vi för jazzfestivaler, det vet du också? Jazzfestivaler, ja det finns. Åhus, nej. Ta något. Marianne. Åtta poäng. Vårt resmål grundades på 700-talet, där gjutarna en gång satte avtryck. Senare avbildningar satte tryck på nationen. Det kan det vara alltså nationen, att det är någon sån här Sundsvall. Alltså det är nej, men det måste ha varit med kvinnodag hela året. 8 mars är kvinnodagen. Ja, men det måste vara ett namn. Ja, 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 ja. Och jazzfestival, var finns det jazzfestivaler någonstans? Ja, men det finns, vad fan så finns jazzfestivaler? Jag tänker bara på Västervik nu, har jag fått något sånt här. 6 poäng. Byggnad för en slags paddel leder kanske rätt till stad som haft eget amt, ska jag säga. Då vänder vi oss till första klass. Hej! Hej! Ja, det är den här jazzfestivalen var vi. Där ska du blicka till. Klicka in för mig. Ja. Men. Men det dröjde ner till paddel och byggnad och det blir ju Aarhus. Tack så mycket. Vi fortsätter att rulla filmen och dressinen får titta och dra när de kan.
4 poäng. I år är vi på väg mot landets tvåa på östra sidan av Gyllene halvö. Det drar jag. Ja, det är bra. Dressinen, vad tror ni? Vart är vi på väg? Århus. Århus säger ni. Jag läser den sista ledtråden. Vi är snart framme i Gammeldansk som tidigare hette Aros. Alldeles riktigt. Århus har vi fått från båda burarna. Det kommer säkert komma jazzfrågor. Och vi ska berätta lite om resan. Den gick från Grenå. Vi reser från färgrik stad mot stad där man firar kvinnodag hela året. Ja, just det. Det var inte färger utan det var i färjan till Varberg som vi tänkte på som färgrik stad. Och Århus har då förutom jazzfestival så har de också ett kvinnomuseum som skiljer kvinnans roll i historien på olika sätt. Vårt resmål grundades på 700-talet där jutarna en gång satte avtryck. Senare avbildningar satte tryck på nationen. Ja, då tänkte vi ju på Jyllandsposten som ju alltså har sitt säte i Århus och som ju satte tryck på den danska nationen med sina publiceringar av nidbilder på muslimska profeter och så vidare. Mm. 6 poäng skrev vi. Byggnad för en slags paddel. Det var där ni kom in, va? Ja, där var vi. Var det ni tog det på? Det och jazz. Århus. Det betyder ju egentligen åmynning, men det kanske ni känner till. Mm. Absolut. Ja, det visste du, Anna. Till stad som har haft eget amt. Län. Ja. Län. Ja. Och i år är vi på väg mot land. I år är vi på väg mot landets tvåa på östra sidan av Gyllene halvön och Gammeldansk Aros. Bra. Jag tyckte det var bra. Då tar vi och tittar på första filmen och frågan om Århus. Europa ser med avund på det danska designundret. Sedan tidigt 1900-tal har dansk arkitektur och möbeldesign legat i absolut framkant. På andrahandsmarknaden är minsta pinnstol av rätt formgivare högt värderad. Rådhuset i Århus är ett exempel på den danska modernismen. Det stod färdigt 1942, ritat av Erik Möller, samt en annan mycket uppmärksammad arkitekt som slog igenom stort på 50-talet. Förutom stadshus och hotell skapade denna formgivare även bestick, fåtöljer och stolar som blivit moderna klassiker. Ja, och nu ska vi se vad ni kan om dansk design. Mannen vi söker har också gjort den här fåtöljen som Fredrik sitter i. Ja, jag ska resa mig så ni ser den ordentligt. Svanen. Och här kan ni få en liten ledtråd, lite hjälp. Det är här man kan snurra den på det här viset. Här har ni den. Och vi vill även ha de danska formgivarna till de här klassikerna. Den här PH-lampan. Vem har gjort den? PH-lampan. Och slutligen, det jag sitter i, kohornstolen. Så ser den ut. Vad roligt, va? Dressinen får börja svara på de här designfilmerna. Lampan, vi måste kunna. Ska vi börja med Fredriks? Ja, den där svarta. Ja. Den heter Svanen, den här fåtöljen, ska vi säga. Det är Arne Jacobsen. Arne Jacobsen. Tackar. Det är det danska undret. Ja, det är den PH-lampan. Nu ska man ju komma ihåg vad PH står för. Hansen, tror jag. Det är det enda jag kan. Jag tyckte det lät fint. Ja, och den här korgstolen hade du? Jag tror att den stolen som du sitter på, Kristin, tror jag är en Wegner-stol. Wegner. Okay. Wegner. Tack. Hade ni någonting på lampan? Ja, men vi säger typ Per Hansen eller något sånt. För att, efternamn räcker. Ja. Mm. Då går vi till första klass som ler mot oss. Ja, vi är glada. Ja, vi är jätteglada. Har ni mycket här känner vi oss lite hemma. Så har ni mycket dansk design dejligt hemma? Dansk design. Ja, men som ambulerande musiker så bor man på många hotell. Och bland annat har vi bott på SAS hotellet i Köpenhamn. Ja. Och där ser man väldigt mycket av den här designen. Och vem? Arne Jacobsen är det som den här svanen som jag sitter i, vad säger ni om den då? Arne Jacobsen säger ni. Mm. Och sen så är det PH-lampan i Paul Henningsen. Mm-hmm. Och på Christian Stol så tror jag att det är Hans J. Wägner. Mm. Det var väldigt tydliga svar från er sida, tycker jag. Kolossalt tydliga. Mm. Var de rätt då, undrar jag? Ja, det var faktiskt helt rätt. Arne Jacobsen har gjort den här stolen. PH-lampan, Paul Henningsen. Det förklarar ju så att säga PH. Ja. Och sen var det alldeles riktigt från bägge håll. Wegner, Hans J. Wegner som har gjort kornstolen. Mm. Mm. 2 poäng till dressinen, 3 poäng till första klass. Bra. Ja. Vi kan sitta kvar här en liten stund, tycker jag. Vi kan vi verkligen göra. Ska vi sitta här och mysa och titta på nästa film och fråga på Århus. Århus är en av Nordens äldsta städer.
Här om året visade utgrävningar att vikingar bodde här runt år 770. Bispetorget var centrum i vikingabyn Aros. De danska vikingarna bedrev handel och skaffade sig bosättningar i England och Normandie. Vid sina erövringar tvingade de till sig lösensummor som skulle skona byarna från plundring. Det sägs att flera ton silver och guld räddade Paris från att erövras av vikingar. Vad kallades en sådan lösensumma? Det första runalfabetet skapades cirka 100 år efter Kristus och hade 24 tecken. I vissa runskrifter finns alla tecknen återgivna på rad och de sex första tecknen har gett runraden dess namn. Vet ni vad runraden heter? Ja, vi söker alltså namnet på lösensumman som framförallt engelska härskare fick betala till danskarna för att slippa krig och plundring. Pengar till danskarna med andra ord. Och vad heter runraden? Vi går till första klass. Det är något som dyker som heter hark. Någonting. Ja. Hark. Och vilket är det du svarar på nu? Det är alltså den här runraden. Runraden. Och då har vi, då var det ju fel såklart. Lösensumman, inte den blekaste aning. Alltså, visst, jag tänkte bara att vi kan chansa på någonting. Var, alltså, eller vadå? Härnadsbot. Ja. Men det lät väldigt svenskt, tycker jag. Ja, men fint på något sätt fint, också. Fint, ja. Fint. Ja. Ja. Dresinen. Det är ett namn åt själva hela alfabetet. Nej. Jo, det var det som var frågan, tror jag. Vi, som ni märker så är vi lite osäkra. Ja. På vad? Det kan inte något av dem egentligen. Men vi chansar på det här lösesumman så drar vi till med vite. Det kanske kommer ända härifrån. En gång i tiden. Och den där första runraden som är någon sorts preambel då, förstår man, till hela texten där. Det är alltså de sex första tecknen som har gett den här raden dess namn. Nej, vi släpper. Okej. Ja. Vi släpper. Vad var det? Ja, det var ju, det kallas för futarken. Och det är alltså efter de olika F-runan som kallas för, kommer först i det alfabetet. Så det är precis som vi alfabetet som vi säger här. Så det var ganska roligt att det svaret som du sa, Bosse, det är lite grann som att svara C, D, E, F, G. För att det var ju rätt, men det fattades de det två första i gången. Ja, var du var väldigt, väldigt nära, måste vi säga. Vad svarade han? Hark. Han hark. Ja. Det är futhark skulle vara. Okay. Men det är också roligt att jag tror den enda gången på spårets historia som ett lag har svarat hark och härnadsbok. Den kombon var ju intressant. Ja, det är ovanligt. Ja, det var väldigt ovanligt. Men det har ni råd med, ni leder ju. Det blev ingen poäng där till något av lagen. Men vad var rätt svar på den här lösensumman är att den kallades Danagälden, så att säga. Danagälden. Ja, det känner man igen. Hade ni det på gången, eller? Ja, jag sa gäld. Ja. Gäld, ja. Då hade vi kanske lirkat ut Danagäld så många. Jaha. Tyckte ni om Århus? Då finns det en fråga till som vi har lagt ut på vår hemsida, svt.se. Klickar fram till på spårets hemsida där. Och där finns det ju intervjuer med oss och med de tävlande och så. Nu blir det musik igen. Det tycker jag är roligt. Vi ska få höra en stor hit som skrevs av en sångerska från just Århus. Hennes namn vill vi ha. Och så vill vi veta vilken svensk artist som fick framgångar med låten. Här ikväll hör ni Augustifamiljen med Maja Hirasawa. Det sägs att ovan molnen är himlen alltid blå. Men det kan vara svårt att tro när man inte ser den. Och det sägs att efter regnet kommer solen fram igen. Men det hjälper sällan de som har. För när vännerna försvinner eller kärleken tar slut ser man allt med lite andra ögon. Man övar sig och långsamt blir man bättre på sig. Skillnad mellan sanning. Allting kan gå i tur, men ett hjärta kan gå i tusen bitar. Säger du att du är min vän,
Allting kan gå i tur, men ett hjärta det kan gå i tusen bitar. Säger du att du är min vän, så är du kanske det. Och det sägs att det finns alltid någonting bra i det som sker. Och tron är ofta den som ger styrka. Ja, man säger mycket, mycket, men man vet så lite om sig själv. När ångesten och ensamheten kommer. Allting kan gå i tur, men ett hjärta kan gå i tusen bitar. Säger du att du är min vän, så är Hirasawa. Wow, vilken version. Jag blev helt tårögd. Mycket bra. Vi vill alltså veta vem som skrev låten, som på danska heter Tusen stycke. Vi vill också ha namnet på den artist som gjorde låten stor i Sverige. 3 poäng för 2 rätta svar. Dresinen får börja svara. Ja, man har några liksom danska kvinnor som man liksom väljer här mellan. Visst har man, visst ja, har man det. Visst har... jag menar det, Fredrik. Jag har Hanne Boel och Lise Sörensen, alltså jag och Salomonsen, det är de 3. Men jag måste säga någon, så då säger jag säger Hanne Boel. Ja. Säger. Göran kanske vet vem som gjorde den på svenska då? Jo, det ja, jag kan ju sno det av min dotter. Aha. Hon tog ju några, Susanne Alvengren säger. Okej, tack för de svaren. Första klass. Ja, vi sitter och bollar med lite danska sångerskor. Mm. Du bollar på den danska sångerskan. Ja, bolla är danska. Jag vet det. Det betyder något helt annat på danska. Jag vet inte vad det betyder. Kan du hjälpa mig? Ja, nu är det här ett familjeprogram. Ja. Men vi kan väl säga att grovt uttryckt idga könsumgänge. Jaha! Så, att, så länge du gör det på svenska så är det okej. Okay. Ja, tack. Om det är några danska tittare så har vi några stycken. Anne Linnet, Sjös Fänga. Och det är väl egentligen de två. Det är det hela. Det är det hela. Ja, alltså vi kör på Sös, tror jag. Vi kör på Sös Fänga. Vem gjorde den i Sverige då? Ja, det var ju Björn Afzelius. Björn Afzelius, säger ni där. Då ska vi gå igenom de rätta svaren. Det är ju på det här viset att Annie Linnet, som ni nämnde, Annie Linnet, är den som har skrivit den här, tyvärr. Sen var det tyvärr inte Susanne Alvengren, utan det var ju Björn Afzelius. Vi sa Susanne Alvengren först i början. Ja. Nej, men fantastiskt bra i alla fall att vi fick rätt på artisten då, Björn Afzelius. Då ska vi summera poängen. Och det betyder att Dresinen fick 26, första klass fick 41. Och det betyder att det är Lena Bosse Sundström som går vidare till kvartsfinalen. Välkomna ut ur burarna! Ja,
Nästa vecka blir det alltså kvartsfinal. Lena Bosse Sundström är klara. Och sen tidigare så var ju Jessica Edin och Hans Rosenfeldt klara för den också. Så missa inte det. Jag kommer vara här. Fredrik kommer vara här. Augusti-familjen kommer vara här. Vi tackar Maja Hirasawa för ikväll. Och framförallt, jag tackar för att ni har tittat. Vi ses igen nästa vecka. Då blir det spännande. Hej då!